Välkomna allihopa till en ny video på den här kanalen. Det är MyPlayer och det här ska vara den sista episoden av MyPlayer. Vi har en del matcher jag ska visa er. Så här ser alltså kalendern ut för april. Vi har AIK, Eskilstuna och maj månad. Och sen tar faktiskt säsongen slut. Så jag vill att vi ska spela klart den här säsongen. För sen ska vi hoppa på FIFA 21. Som ni ser, jag är redo. Jag har alltså FIFA 21 och inte bara det. Jag har två kopior. En kopia ska till någon av er. Men det kommer komma på min nästa episod utav FIFA 21. Så kommer jag göra en tävling. Så en här kommer att gå hem till någon av er. Så missa inte den videon. Så har ni chansen att vinna FIFA 21. Men idag så ska vi spela klart MyPlayer. Eftersom jag vill spela klart MyPlayer. Så kommer jag nog att inte ta så mycket highlights. Utan bara mål. Eller så väldigt nära målchanser. Och så ska vi försöka få plats med alla matcher på den här videon. Och så får vi klart hela MyPlayer-serien på den här episoden. Och sen ska vi hoppa på FIFA 21. Det ska bli kul. Ni måste berätta för mig, har ni skaffat FIFA 21? Och är ni taggade för någon ny serie på FIFA 21? Och vad i såna fall är ni taggade på? Jag har inte bestämt mer, men jag troligen kommer att börja med Ultimate Team för att det är väl det som är det roligaste nu i början. Och låta mig veta vad det är ni vill se. Och om ni har förslag på någonting speciellt så ska vi ha kul tillsammans. Jag glömde visa ligatabellen, så det måste vi visa hur det ser ut i Allsvenskan. Så att ni hänger med vad som ska hända nu de senaste matcherna. Ajajaj, aj, det är bra skott! Oh! Det där var farligt. Åh, oh, det kommer till mig! Missade jag den helt? Gå på skott, Christian! Ja, gör mål! Come on! Så ska det se ut. 1-0, IFK Göteborg. Kom igen. Ja då. Det är öppet läge för Christian! Ja, men den går ju rätt på målvakten. Här är jag! Ja! Ah! Bra! Ut där! Och så tar vi närmaste hörnan! Yes! Det blev ju mål! 2-0! Kom igen nu! Ska vi prova? Oho! Det var nära! Här! Ska vi se om vi kan få en bra skott! Där då! Åh! Oj! Stolpe! Vilket mål det hade varit! Ja, oh, de gjorde ett mål! Oh my days! Det där borde målvakten väl lite släppt in. Men det här blir ju farligt nu. Kom igen, 2-1. Finess! Ah, stolpe! Kunde ha slagit spiken i kistan. Okej, okay, viktigast är att vi vinner. Det är det som är det viktigaste. Vi ska ta en titt på vad det står i tabellen. Allsvenskan alltså. Så här ser det ut just nu, så det här är väldigt bra för IFK Göteborg att vi leder. Men vi har Hammarby, Djurgården och BK Häcken där som är strax bakom oss. Så vi måste försöka hålla vinsterna igång de här sista matcherna, så vinner vi Allsvenskan. Och i den här matchen är det alltså Eskilstuna som vi ska spela mot. Let's go, let's go, let's go, let's go, kom igen! Är det ingen där? Vad sysslar ni med? Där! Ja, men... Jag kunde ha gått själv om du skulle vara så dålig. Vi provar. Oh. Vi provar. Oh. Hoho. Det där var riktigt nära. Come on. Ah. Yes, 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 yes. Oh my days, vilket turmål kändes det som. Den bara studsade tillbaka till mig. Som tur är, det var med min vänster fot jag träffade stolpen. Kolla in det där. Ja, jag höll på att missa alltså. Ja. Kom on! Och så skjuter vi med vänster. Såklart att det kommer bli så. Ja. Åh, direkt skott! Ja, det är mål! Och det är mål! Det var inte jag. Jag trodde det var jag, men okej. Och så direkt skott! Vi vinner den matchen också. Mot Eskilstuna 2-0. Det är ju riktigt bra. Då har vi alltså maj månad kvar. 5 matcher kvar. Vi ska alltså möta Hammarby nästa. Jag tror de är 2. Och det är de. Så det här är en typ livsviktig match. Mellan den som kommer vinna typ Allsvenskan.
Då mina damer och herrar, Allsvenskans nummer 1 och nummer 2 i IFK Göteborg och Hammarby. Riktigt farligt. Hoppas vi kan minst spela lika. Det är det viktigaste. Verkligen alltså. Come on! Aha! Come on! Vad var det till? Sicken så sopig. Ja! Brösta ner den och ta det lugnt. Andas. Alltså, du drunknar ju typ inte. Där. Men varför tar du inte den? Så fattig. Alltså, ni fattar att hur viktig den här matchen är. Nej, snälla, offside. Bort med den! Nej! Bort, hallå? Ja, det är mål. Jag lovar det är mål. Åh, vilken! Straff! Ja, jag visste det! Ah, det är mål. Ah, orkar inte. Han missade! Det var inte ens nära! Och det var den viktigaste straffen i säkert hela hans karriär. Hej då! Ja, där är det. Nej. Ja, nu kommer det! Offside! Vilken tur vi har! Kom igen! De har fått straff. Offside. Och fortfarande det står 0-0. Alltså, vi har sån tur. Ja, det är över. Blåsdomaren, det har gått mer än 2 minuter. Det är fusk. Inte sista anfallet. Pallar inte. Vi förlorar 1-0. Jag visste det. Om de får straff, de får friläge, ja, det är bara, det hänger i luften liksom. Ja, det är mycket tråkigt att vi förlorade den matchen, för som ni ser, de har även bättre målskillnad än oss och Hammarby. Om de vinner alla sina matcher och vi vinner alla våra matcher, så kan vi typ inte vinna Allsvenskan om vi inte får bättre målskillnad. Men inte mer att göra något åt det, utan vi har 3 andra matcher. Och spela. Välkomna tillbaka. Jag spelar in det här i senare under dagen, därför jag har en annan belysning, andra kläder. Vi uppdaterar oss hur det ser ut i Allsvenskan. Så här ser det ut just nu. Och jag tror det är 3 matcher kvar, vi ska se. Ja då, vi har Sirius, Falkenberg och Helsingborg där. Vi får se hur detta kommer gå. Jag tror inte den där matchen mot Hammarby skulle... Det var bara otur. Här har vi uppställningen mot alltså Sirius. IFK Göteborg mot Sirius, let's go. Ja, det kan bli mål. Vi måste få 3 poäng. Hammarby får inte vinna. Nej! Come on! Hallå! Alltså, det är riktigt farligt. Det är mycket bra block. Vi spelar riktigt... Oh my days! Summerar hela första halvlek den här passen. Nu börjas det igen. Nu kör vi! Där nere då, mitten! Han hade 2 spelare med sig. Alltså, jag hatar datorn. Gör någonting. Let's go! Det är ingen här. Let's go! Där då! Gör mål! Come on! Så ja! Jag trodde det där, jag hade förstört det när jag gjorde den passen. Kom igen nu, vilken pass Christian gör. Han får ju springa lite då. Come on. Nu har vi ökat upp en växel. Mycket bra spelat från Göteborgs sida och välförtjänt mål där. Vilket skott det var alltså. Han fick ju den bästa passen egentligen. Och sen gör han ett helt otroligt avslut.
Ja, det är mål. Oh my days. Ja då. Ja, det är bra nu. Det var spiken i kistan. 3-0 IFK Göteborg. I och med den matchen får vi 3 poäng. Vi kan se att faktiskt Hammarby spelade lika. Och vi leder alltså med 2 poäng. Så vi tar återigen ledningen. Det är riktigt goda nyheter för IFK Göteborg. Nästa match är alltså IFK Göteborg mot Falkenberg. Och det är bara några dagar efter den föregående matchen. Och vi kan se att Christian inte alls har lyckats återhämta sig. Så jag blir säkert utbytt i säkert andra halvlek. Så vi hoppas att vi kan göra mål i första halvleken. Kom igen nu, IFK Göteborg. Näst sista matchen i Allsvenskan mot Falkenberg. Let's do this. Come on. Där. Amen. Öppet mål. Gus. Det är så viktigt. Allt startat på grund av Christian. Skottfint. Ja. Mitten. Come on. Så ska det se ut. 2-0 IFK Göteborg redan. Jag har inte ändrat ens svårighetsgraden, så det är ingen som får tro det. Jag kör fortfarande legendariskt som jag alltid gjort. Hela säsongen. Här då! Här då! Men så seg du är! Din processor är värre än Windows Vista eller vad det nu än är. Det var första halvlek. Blir jag utbytt nu eller? Ja, tänkte det. Vi simulerar the rest of the match. Det är egentligen typ farligare. Jag överlåter det till EA. Vi ser om de kommer slakta mig. Man får så konstiga resultat, helt ärligt. Förlorade vi. Win! Let's go! Då har vi egentligen Helsingborg kvar. Vad står det? Oj, oj, oj. Sista matchen i Allsvenskan står 66 mot 64 Hammarby. Och det är en match kvar. Om vi vinner den... Om vi spelar lika så... Vad händer om vi spelar lika? Målskillnaden är bättre för Hammarby, så vi måste vinna om vi ska vinna Allsvenskan. Sen vet vi självklart inte hur Hammarby kommer att spela, men vi får väl ändå anta att de inte att de kommer vinna liksom. Mina damer och herrar, vi har Allsvenskans absolut sista match. IFK Göteborg mot Helsingborg. Jag har inte full energi, det är lite tråkigt. Vi ska försöka behålla energin. Men om vi vinner det här så är vi mästare i Allsvenskan. Kom igen nu! Sen har vi ju självklart Hammarby som spelar ju sin match. Förlorar de så vinner vi oavsett vad vi får för resultat Allsvenskan också. Så de har ju press på sig. Vi har press på oss. Men vi måste ändå tänka att vi ska vinna. Let's go! Kom igen! Där har vi honom, mannen himself, som har tagit IFK Göteborg hit på en 78 rating just nu. Helt otroligt. Kom igen, kom igen, snälla. Snälla. Snälla! Come on! Gör något! Skjut den! Yes! Det är så viktigt! Det är så viktigt! Det är så himla viktigt! Kom igen nu! 1-0 redan! Ska vi börja time-wasta? Slösa på tid från och med nu. Nu gör man ett spel där man typ simulerar spelarna. Där datorn egentligen spelar mot sig själv. Är inte det lite konstigt? Datorn kan ju egentligen göra vilket game... play som helst. Ja, titta. Det är det jag menar. Alltså, datorn kan göra vilken play som helst. De styr ju sina egna försvar. De styr egentligen anfallarna. De styr egentligen målen. Jag fattar inte. Hur gör man en sån simulering? Att den man spelar mot sig själv där verkligen skicklighet spelar roll. Det känns som det går inte. Det måste vara typ tur. Eller skitmål helt enkelt. Jag lovar Helsingborg kommer vinna. Det känns så. Känns inte som vi kan vinna. Åh, det är så nära. Det är så nära. Ja då. Kom igen, Christian. Finnes. Nej, skit. Nej, men du skojar. Hur kan man vara så dålig? Vad ska du? Varför spelar vi som skit? Alltså, nej, det här spelet. Det här spelet vill inte att vi ska vinna. Snälla, byt inte ut mig nu. Det är andra halvlek. Jag har lite energi kvar. Come on. Ja, det är så slarvigt. Det är så slarvigt. Det ser inte ut som fotboll. Och de spelar så bra. Ja, men bort med...
De kommer ge mig en hjärtattack. Jag tror vi har gjort 3 byten just nu. Han har inte bytt ut mig. Jag tror jag får spela hela matchen. Vi har lite energi till. Det blir inte många löpningar. Vi får försöka vara hjärnan i spelsystemet. För de här hönsen vet inte hur man springer typ. Vi måste göra ett mål. Annars har vi inte 100% säkert vunnit allsvenskan. Ja, ja. Ah, ah. Skottfynd. No. Come on. Oh my days. Försökte passa min vän. Jag vågade inte skjuta med min vänster. Nu ångrar jag att jag inte gjorde det. Här. Ah, jag blev skadad. Skjut! Det är offside! Det är mål! Och 3 minuter är helt otroligt! Jag kan inte tro det! Det såg ut som offside! Jag blev skadad precis där! Men det struntar jag i! Nej! Det är inte sant! Hallå, om vi håller det här så har vi vunnit! Jag struntar i om jag kommer få röd betyg. Jag ska hem och backa. Vi måste hålla det här. Vi vet att EA kan förstöra allting. Och vi vinner! Allsvenskan! Come on! Yay! Kolla in det här! Vilken dramatik, jag höll på att gå in i väggen alltså. Ni fattar inte hur sur jag har höll på att bli. Och vi vinner på det mest dramatiska sättet. Det är liksom en hel sagolik saga. Ja, det är helt otroligt, vi får kolla in de här scenerna. Det är fantastiskt. Ja, jag är riktigt glad att det blev så här. Kolla in scenerna. Och där har vi mannen, inte du. Där har vi Christian såklart med hans gulblåa armband som representerar Sverige. Riktigt, riktigt fin. Ja, det här var en riktigt, riktigt kul och bra slut för denna serien. Och ett perfekt slut nu när vi ska gå över till FIFA 21 alltså. Wow! Alltså jo, vi har en match till mot Malmö och det är final Sveriges Cup. Alltså jag vet att det är final, men jag har faktiskt ingen lust att spela det. Inte efter det slutet, för det var allsvenskan som var liksom den viktigaste. Och vi kan kolla hur det gick för Hammarby. Och faktiskt så vann Hammarby sin match. Om inte vi gjorde mål där och vi bara spelade lika, Hammarby hade faktiskt vunnit allsvenskan. Ja, det är helt otroliga scener. Vilket bra slut på faktiskt denna serien. I och med den matchen så är MyPlayer slut. FIFA 20 är slut. Vi ska gå över till FIFA 21. Jag hoppas ni är taggade för det. Och glöm inte, på min första episod när jag släpper min första FIFA 21-video som kommer vara troligtvis en Ultimate Team-serie, så kommer jag lägga ut en tävling. Någon av er ska vinna det här. Och nej, inte, jag är inte sponsrad av någonting, jag köpte det här med mina egna pengar. Det är mitt sätt att typ tacka er. Så glöm inte att se på den videon. Och där kommer jag förklara instruktioner hur ni kan vara med på tävlingen. Jag kommer göra det lite kul på ett sätt, så titta på den videon så har någon av er chansen att vinna FIFA 21. Så kommer jag skicka den hem till någon av er. Hoppas ni tyckte om den här serien. Jag hoppas att vi syns på FIFA 21. Och tyckte ni om den här serien, skriv gärna någon kommentar vad ni tyckte. Och skriv gärna vad ni vill se på FIFA 21 så att jag kan läsa. Troligtvis kommer jag börja som sagt med Ultimate Team-serie. Men så att jag får lite idéer. Och vi kommer ha kul tillsammans, så kan vi göra någonting annat. Kanske vid sidan av eller lite senare. Jag har inte riktigt bestämt mig. Så skriv era kommentarer. Like den här videon. Vi ses alltså i FIFA 21. Ha det gött allihopa.